Precis, exakt. Du, Limpa, nästa gång du behöver hjälp med en casting så ring mig istället för att blanda in mig en massa lögner och sådär. Nu fattar inte jag, vad menar du? Så jävla dryg. Bara för att det går bra för henne så... hatar henne, ja, absolut. Yeah.